Lite solbrännare, lite slitnare, lite skäggigare. Ja, jag var väldigt trött och sliten efter den här resan. Det tog ungefär 3 veckor innan jag kände mig återhämtad. Efter 3 dagar cyklade jag på min landsvägscykel för att få känna på kontrasten med att ha en lätt cykel. Och det var en otrolig skillnad. Så lätt och så snabbt och så skört och instabilt det kändes. Det var lite läskigt faktiskt. Sen blev det någon tur med mountainbike och lite löpning, men jag fick lugna ner mig med träning. Det tog som sagt 3 veckor ungefär. Jag hade gått ner 2 kilo bara, men jag fortsatte ändå tappa vikt dagarna efter jag kom hem, fast jag mest bara satt still och åt. Och jag hade utvecklat ett litet sockersug, märkte jag, som jag fick vänja mig av med. Det här att jag svullnade upp, fick vätska i kroppen, det har jag inte hittat information om. Jag har bara hört det nämnas kort av folk som har cyklat eller sprungit flera dagar i sträck så här. Så vet någon mer om det så skriv gärna i kommentarerna. Men jag står här på Brändö, Torsholma och väntar på nästa färja. Så kan jag passa på att berätta lite om min cykel och väskorna. Jag skulle köpa en cykel i våras, så fanns det inte jättemycket att välja på. Det är brist på cyklar, svårt med leveranser. Jag visste att jag ville ha en gravelbike, gruscykel. Så jag fick tag i den här. Av märket Norco från Kanada. Norco Search heter den. Det är stålram. Inget som jag aktivt valde så, men jag har inget emot det. Det är lite tyngre, lite hållbarare. Hydrauliska skivbromsar, det vill jag ha. Jag ville ha framväxel, det har ju inte alla. En del kör som på mountainbike numera. Jag ville ha så pass många växlar, 2x10. Jag bytte sadel. Men jag hann inte prova ut den ordentligt på några längre turer innan jag stack. Och jag har haft väldigt ont av den. Men efter en dryg vecka, eller var det runt en vecka uppe vid Umeå, då fick jag till justeringen bra. Sen hade jag lite ont här igen för några dagar sedan, men det gick över. Boxstyr eller inte kan man ju diskutera. Det är inte jätteofta jag har använt, så haft händerna här nere. Nedförsbackar ibland. Ja, skulle kunna ha rakt styre, skulle kunna ha boxstyre. Jag har satt på så här skyddstejp, jag vet inte om det syns. Det blir väldigt lätt märken på ramen. Så jag skyddar den. Det finns fästen. Fanns redan fästen här. Det är också något jag ville ha. Min kedja är väldigt skitig. Jag har ingen bra produkt att göra rent med. Det är något jag ska fundera på till en kommande resa. Och så någonting om väskorna. Vi börjar bakifrån. Så har jag en sadelväska från Ortlieb, vattentät. En väska med reparationsutrustning. Extra slang, lite små reservdelar. Sånt som kan gå åt. Necessär närmast. Och sen lättare och lättare grejer längre bak här. Sovsäck. Lite mat, lättare mat. Här en lång väska där det är elektronik, tungt. Powerbank ligger där och lite sladdar och laddare. Sen är det matgrejer. En plastpåse som jag tar fram när jag ska in i butiker. Ett litet lås. Där har jag en liten väska, sked på sidan. Den kameran jag filmar med nu brukar ligga där. Leatherman-verktyg. Cykelverktyg, multiverktyg. Betalkort. 2 flaskväskor. Den ena har en flaska i. Den andra har jag brukar ha 2 bananer och någon chokladkaka. Telefon. Telefonfodral om det börjar regna så behöver jag den. Skyddar telefonen. GoPro-kamera. Cykeldator som jag navigerar efter. Flaskstorlek, 7 deciliter, 8 deciliter och 1 liter. Det blir 2,5 liter totalt. Pump förstås. Här har jag en vattentät rulle med kläder mest. Tältpinnar. Kläder och tältpinnar är det. Och på sidan här är väldigt bra ställ. Som stora flaskställ.
men med spännrämmar. Med påsar, såna här vattentäta påsar. Här har jag kök och lite överrockskläder, sånt som jag vill komma åt lätt under cyklingen. I den andra har jag tält och liggunderlag. Så ser det ut. Någonting om skorna och pedalerna. Jag valde kombipedaler för att kunna ha den som vardagscykel hemma också. Det är bara på ena sidan jag kan klicka i. Skorna är jag jättenöjd med. Fysik någonting. Går mycket bra att vandra i. Jag gick upp på Kebnekaise med dem. Tältet har jag ju beklagat mig över i filmen tidigare. Att det var trångt, att det var, blev kondens, att ytterduken gick emot innerduken. Men jag lärde mig ju hur jag skulle hantera det. Jag blev mer och mer kompis med det och är rätt så nöjd med det nu faktiskt. För det är ju så litet och behändigt. 830 gram som står det. Nordisk Telemark, enmannaversionen. Men skulle jag köpt nytt idag skulle jag köpt tvåmansversionen. För det ger mer utrymme men tar inte mycket större plats när det är osäker. Såsäcken, Time Rest Hyperion för 0 grader. Finns en tjockare version också men den där räckte för mig. Liggunderlaget, Time Rest Neo Air X-Lite. Bekvämt och behändigt. Stolen. Thermarest Trekker Chair, som ju är som en ställning för liggunderlaget, att, så den blir en stol. Väldigt skönt att ha på kvällarna när man är lite trött i kroppen, i ryggen. Köket, Optimus Terra, två små kokkärl, lite smidig brännare. Och det som är så bra är att en gasflaska får plats inuti. Jag klarar mig med en sån här på hela resan. Jag värmde mig och skar upp vatten. Strömförsörjning. Hade jag en powerbank, 20 000 mAh. Den här kan laddas extra snabbt. Det är samma som en rätt sorts laddare som förser den med ström så snabbt. 2 timmar och en kvart blir den full på. Men den här, jag hade inte behövt ha så stor kapaciteten. Jag gick nog aldrig under 3/4 laddning på den. För jag hade ju laddmöjligheter ungefär varannan dag på restaurangen och boende. Jag planerade rutten i Komoot, K-O-M-O-T. Det finns liknande tjänster också. Och jag skickade över den till en Garmin cykeldator. Hade ju gått att ha i telefonen också. Speciellt när jag hade så bra med strömförsörjning. Det här funkade bra. Nästan jämnt. Något lite strul någon gång. Jag planerade rutten norrut hemifrån i detalj innan. Men hemresan gjorde jag i telefonen och skickade över. Det kanske viktigaste av allt. Rumpsalvan som lindrar mot skav i känsliga delar. Utan den hade jag inte klarat resan. Jag hade ju en sadel som inte var riktigt bra också. Men en sån där salva behöver man. Nästa gång ska jag ha med den här. Den hittar jag nu efteråt. Kedjerengöring på liten behändig flaska. Behöver ta hand om kedjan bättre. Jag ska också köra med slanglöst. Och tätningsvätska i räcken. Det kommer bli bättre. Tack för mig!